Hej hej och välkomna till Generation Zero. Sist så mötte vi Therese och vi hjälpte henne med hennes arm och ben, för hon hade gjort sig illa. Vi plockade upp lite vapen och grejer och nu vill de att vi ska rensa här runt kyrkogården. Så då tar vi och gör det. Och då får vi testa våra nya vapen som vi har. Den här pilbågen bland annat med explosive arrows. Den var rolig. Den var riktigt jävla rolig var han. Den var fruktansvärt rolig. Den var skoj! Det finns dock en dörr där uppe, såg jag. Den här. Så att vi ska se om vi kan göra någonting med den också. Jag har inte sett eller pratat med någon på 4 dagar. Ja, sen i fredags. Vet du vad alla är? Alltså, de där maskinerna, de bara dök upp. Jag har tyvärr ingen aning, Therese, vart alla är. Jag har faktiskt varit ute med en båt och kom tillbaka. Det är jävla musik här. Jag tycker det här är skitkul. Det är så mycket nytt. Therese, vad kommer härnäst? Finns det mer överlevande? Who knows? Hör ni musiken? Är det fler maskiner på kalhygget? Snälla, ta det försiktigt. Va? Är de distraherade? Av en radio? Det är ju fantastiskt. Då kan vi helt enkelt leta efter saker som låter. Hehe, vad rolig den här pilbågen var. Den har inte funnits. Jag har inte haft den i spelet förut. Den var riktigt skoj. Och här såg det annorlunda ut. Här har, nog, har jag för mig, det var en våningssäng förut. Ja, det här är texten som stod i kyrkan. Stenhaga gård. För. Ja, det ligger bara lite längre fram på samma väg. All right, vad bra. Så vissa från trakten samlades där. Vår familj har känt familjen Andersson sedan innan jag föddes. Då kanske det var farmor och farfars idé att mötas upp där.
De har ju gott om plats på gården. Vi går mot Stenhaga gård. Vilken tur att du hittade mig. Det finns ingen annan jag kan vända mig till. Jag var ute och tältade med min gamla scoutpatrull. Alla har fyllt 18 i år, så ja, det blev lite fest, du vet. Vi var där ett par dagar och hade jättekul, men sen när jag kom hem, det var då allt började. Mina kompisar, till och med poliserna, alla är döda. Min familj, jag vet inte om de lever. Hoppas någon kan hjälpa dem. Här borta har vi en stor kille som jag inte kommer att klara av i nuläget. Vad tycker ni om det som har skett i Generation Zero? Lämna gärna en kommentar. Vore kul att veta vad ni tycker. Och lämna gärna en tumme upp också. Jag älskar tummar. Det ska nog gå. Tror jag. Aj! Vad är det här för skit? Skönt att jag kan räkna med dig. Hittar du någon där borta? Kanske i ladan. De brukar ha en massa bra grejer där. Utifrån natt. Är det låst? Yes, det är låst. Nyckeln borde ligga någonstans i huset. Du, ska jag möta upp dig vid ladan? Jag mår bättre nu. Okej. Jag tänker ändå inte stanna kvar här. Ensam och instängd. Okej. Var försiktig. Ja, var försiktig. Du måste vara försiktig. Det här var ju en flopp. Ammon tog slut. Nice. Och sen hade jag ingen pistol equipad. Har vi någon pistol med oss överhuvudtaget? Det har vi. Men har vi någon ammo till den? Det har... Oh. Nice. Det kunde ha gått riktigt illa. Det har varit lite knas där. Jag känner dem på gården. De är väl i 70-årsåldern ungefär. Deras dotter Anita är ganska ball faktiskt. Min favoritvuxen typ. Vi pratar över radion ibland när hon är ute och kör. Eller om jag är ute och tältar. Okej. Okay. Favoritvuxen. Har ni en favoritvuxen? Lämna en kommentar. Skyddsrummet i Salthamn. Lysande! Då är det där alla är. Det måste de vara. Vänta lite. Kan du hämta deras verktygslåda innan du går? Den är sjöboden nere vid bryggan.
Okej. Du har hjälpt mig, så jag vill hjälpa dig också. Det här är också en ny grej. Vad skoj. Det är skitskoj. Det här har inte funnits förut. Jag lyckades ta mig till ladan. Det var nära ögat. Känns konstigt att vara här. Det var ett tag sedan. Hittar du verktygslådan? Toppen. Ta med den hit. Ja. Min hemliga plan är att fixa en fältradio åt dig. På scoutlägret i somras visade jag de andra hur man juxar med radioapparater. Vi hade så himla roligt. Hon är fruktansvärt duktig för att vara en civilist. Frågan är vad hon kan åstadkomma. Hon vet hur man gör en fältradio. Eftersom hon gjorde det på ett scoutläger. Det är en duktig flicka det här. Det är hon. Hon har tagit sig hit. Tack. En sekund bara. Så. Nu ska det funka. Ta den här. Vi vet ju hur farligt det är där ute. Så. Nu behöver vi bara ta oss till Salthamn och möta upp alla där. Det är bara över bron. Typ det närmsta vi kommer till en stad här i skärgården. Hon ser lite tagen ut. En aningens. Men gott folk, det får faktiskt vara allt för idag. Så ska vi ta oss till Salthamn i nästa avsnitt. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi. Ha det gott. Hej då.